Ja, komm, spring! Ja, duktig! Här. Här. Ja. Duktig kille. Duktig kille. Chico, bögjävel. Bögjävel. Ja. Ja. Vänta. Vill du ha godis? Vill du ha godis? Hoppa, Chico. Hoppa, Chico. Ja, hoppa. Hoppa. Kom igen, hoppa. Ja. Vad duktig den här killen här. Ja. Nej, vänta nu. Vänta. Kom hit. Kom hit. Ja. Ja, duktig. Duktig kille.